Tja! Okej, men nu ska jag göra en uppdatering om mitt smink. Så vi börjar. Jag gör min sminkborste också. Sen börjar vi med mina mascaror. Då har jag den här, Oriflame Lash Explosion Mascara. Och det här är typ darling. I cannot read it. Så. Jättebra, fin och den här så. Det är typ 2-1 och den handlar i volym. Ta av den. Gud, lilla barnen. Samt. Men i alla fall. Så ser ni ut. Den är asmycket volym. Jättemycket volym. Och den. Likadant. Ni tar den. Nu går vi till den här. Verine Fat Lash Funky Mascara. Jag ska. Den ser grå ut men den blir lite svart. Den är typ grå. Men jag tycker att den blir svart. Typ. Här jag måste sätta så. Det har jag lärt mig. Så känner jag. Men den blir svart. Det är snyggt. Nu ska. Sen går vi till min gamla eyeliner. Fine Liner Blue Velvet 15 Oriflame. Jag har så här. Jag vet inte. Ska jag så. Mosar. Nej. Sen till den här. Typ eyeliner. Det är så klickigt att det är typ så. Därför är den så liten. Jag måste klicka ihop den här med eyeliner också. Men kan man klicka ihop den med lite mascara också. Det är bra, men jag har en eyeliner nu. Så nu ska jag ta eyeliner. Den var inte så trög i början. Så ser den ut. Jag ska typ göra en video när jag använder den. Jag försöker använda den, men jag är inte så bra. Då fortsätter vi med läppglans. Jag har typ samma läppglans, men det förstår som jag ska se dem. Jag har typ jättemånga läppglans. Jag kanske har tagit bort mig. Jag vet inte. Då börjar vi med 2 stycken. Alla så. De är typ så samma. Så. Det är de här. Nordic Cap Stargloss. Kan vi börja med den här röda. Den här Nordic Cap of Sweden. Shining Glamour Gloss Studio. Den här. Den ser ut så här. Man kan tro att det är en sån med så här. Men det är en borste. Det är lite coolt. Så nu. Jättebra. Och det är mycket i en sån här. Så det tar inte slut snabbt. Då går vi till den här. Det är en Improving Moment. Och vad heter den här då? Och den ska så. Och här står det då Shining Glamour Gloss Studio. Nordic Cap of Sweden Stargloss. Lite där. Jag gillar med att det är så mycket i. Borsten är jättebra. Så ska vi gå till ett annat. Nu glömde jag säga. Lipgloss. Vad det heter bara lipgloss. Så jag till den här. Den här ganska länge. Den här är färgfärg. Men nu någonting. My Gloss. Hur det står. Jag vet inte. Maybelline New York. Öppen. Jag fattar. Jag kan inte läsa det typ. Så jag testar lite. Oj. Den är typ jag använt nästan så. Ja. Och borsten ser så. Som typ alla gör. Sen går vi till här. Blue Lagoon. Oriflame. Bara Oriflame. Den är en sån här. Då. Så. Jag har typ bara 2 med såna här. Resten är min borste. Jag kan ha glömt att den. Så jag är så många. Så jag vet inte. Men den här. Den heter ingenting för den är lite tidigare. Det är faktiskt den. Lite. Ser de sina?
Och det kanske inte var små, men jag har typ det. Går till mina ögonskugor. Har vi den här. Berry Cheesecake. Lilla. Så. Den här. True Eyeshadow. Och den här. Som jag visade innan. Från Oriflame. Och den här är från Frida. Oriflame Beauty. Det ingår en borste den också. Så. Det är lite rosa. Jag håller för spegeln. Så. Sen kommer vi till en av mina favoriter. Oriflame. Och typ Oriflame. Jag har inte den här många smakningar. Men inte sluta än. Sen går vi till den här. Oriflame. Oriflame lite kakao. Mörkbrun. Nu kommer jag till min favorit av alla. Den här. Det är liten, men den är asbra. Eller jättebra. Oriflame. Den här har jag sett innan. Den här kulor. Älskar den. Det är min favorit. Ja, då går vi bara över till sminkborsten nu. Jag har ju inte så många. Jag ska köpa fler. Jag hade ju först den där i den här. Den har ni sett. Jag behöver inte visa den igen. Den har jag en sån här förpackning här. Lite förpackning här. Så det innehåller 3 såna här. Så är fint på den här. Den kanske är lite smutsiga nu. Men jag ska ta den. Så tvättar dem sen. Så en sån. Och en sån. Det är typ alla. Så jag behöver inte typ alla. Ja, men nu har jag bara min sista borste. Jag får göra en annan upptändning än nagellack. Gärna. Kolla, lite fortfarande. Okej, ska. Då har vi den här som jag har sett i många videor. Väldigt bra och effektivt. Det är från Oriflame. Klart att jag har Oriflame. Så ser den ut. What makes it beautiful? That's what makes it beautiful. Har jag något mer som jag vet inte så mycket? Kan jag ha? Som inte jag har märkt då. Men det var den här videon. Kommentera, gilla, läs min blogg någonstans i beskrivningen. Och såklart prenumerera. Heter det där? Ja, heter det. Prenumerera. Okej, nu ska jag snacka. Bye! Oj, gud. Jag ska.